bara. Hej killen. Ja, ska du filma? Kommer ner i rätt läge. Se. Nu är vi ute i storköket. Här har vi aldrig varit tidigare. Här är stora hundarna brukar hålla till. Hej! Kom du till mig där? Ja. Gutta, kila iväg. Tjup, tjup, tjup. Där. Oj. Mammas skor, de är fina. Och lite på örat. Det är lite fuktigt. Blöta. De har precis varit ute. Ja, fötter, det är alltid roligt. Hej. Och en duk. Ska vi riva i den? Där kan vi riva i. Stark. Pappas keps som jag har bitit sönder. Och där bak brukar ni vara. Vart tog polarna vägen? 9 kompisar och där är jag här alldeles ensam. Där inne brukar jag ju få vara ibland. Ja, jag sätter mig och vilar. Kanske man får komma dit så. Hej, tjenare! Hej, ska du säga hej? Se så vi får se det. Hej. Hej. Den där. Den blåa apan. Ja. Undersök. Så här. Det är lite arg på den där också. Ja, inga problem att apportera sådana där. Det är nästan lika stor som en tjädertupp ju. Jaha.